Varför finns det så mycket skuld? Statistiken i filmen kommer från England, men Sveriges banksystem fungerar exakt likadant. Varför finns det så mycket skulder? 10 år innan den finansiella krisen började hade individer och familjer i Storbritannien totalt 480 miljarder pund i skulder. Sedan dess har vår skuld mer än fördubblats. Vem har vi lånat alla dessa pengar ifrån? Var det från en armé av gummor som tillbringat hela sina liv med att lägga undan pengar till en regnig dag? Nej. När du går in i en bank och lånar en stor summa pengar för att köpa en del av ett hus kommer inte pengarna från någon annans besparingar. De skapas vid lånetillfället, ur intet av banken med några tangenttryck på datorn. Låter galet, eller hur? Men detta är inte något slags århundradets brott. Det är precis så banker arbetar. Så här beskriver Bank of England. När banker betalar lån skapar de tillgodohavanden för den som lånat pengar. Dessa ytterligare tillgodohavanden är bara nummer som visas på ditt konto. Dessa kan du använda för att köpa ditt nya hus. Faktum är att runt 96% av alla pengar som finns skapats på detta sätt, ur inte, när banker beviljat lån. Varje lån de beviljar skapar helt nya pengar i ekonomin, oavsett om det är ett personligt lån, bilfinansiering eller ett huslån. Nu till problemet. Om nästan alla pengar vi använder skapats av banken när de lånar ut, måste det för varje krona finnas en krona i skuld. Om vi vill ha mer pengar i ekonomin måste vi ställa oss i mer skuld till bankerna, eftersom mer utlåning från banker betyder att mer nya pengar skapas. Men processen går i omvänd riktning när vi återbetalar lån. Det vill säga, när vi betalar av på våra skulder försvinner pengar. Detta gör det omöjligt för oss alla att minska våra skulder. Om vi skulle börja betala av skulderna krymper mängden pengar i ekonomin. Mindre pengar i ekonomin innebär mindre köpande, och mindre köpande betyder färre jobb. Valet är alltså, vi kan antingen ha mer pengar och mer skuld, eller så kan vi ha mindre skuld och mindre pengar. När det enda sättet att få pengar i ekonomin är att låna av bankerna som skapar dem, kommer vi alltid vara fångade under ett skuldberg. Det behöver inte vara så här. Om vi tog makten att skapa pengar från bankerna och istället lät pengar skapas av en offentlig institution som inte jagar kortsiktiga vinster, skulle dessa nya pengar som stödjer jobb och ekonomi kunna användas för att betala av skulden. Och vi skulle äntligen kunna börja rensa upp i detta skuldträsk.